sjunga visan som handlar om nybunda. Det var på 30-talet, då allt var ju inte så bra. Men så kom åter våren, boskapen skulle ut till holmarna, Helsingun, Grunnören, Hellören, och då blev allt som förut. Ängarna skulle rensas och vårfisket kom igång. Från ögran och garden kom laxen och siken på samma gång. Kotolen kom från Risso, Gustav han fiskade den och körde den till hamnen och sålde på kajer, och avslappet det tog han hem. Och det blev åter höst och blåbären mognade först. Sedan kom lingonen som August och Edvard bar hem. Så kom vintern på och gäddfisket likaså. Edvard och Einar och Jörg, det var de som fiskade då. Ängarna skulle rensas och vårfisket kom igång. Från ögran och garden kom laxen och siken på samma gång. Kotolen kom från Kisso, Gustav han fiskade den och körde till hamnen och sålde på kajet, och avslappet det tog han hem. Och det blev åter höst och blåbären mognade först. Sedan kom lingonen som August och Edvard bar hem. Så kom vintern på och gäddfisket likaså. Edvard och Einar och Jörg, det var de som fiskade då.